Välkomna till domkyrkan idag när vi ska fira högmässa på andra söndagen i advent. Och temat för idag är Guds rike är nära. Vi säger välkommen till er som är här i kyrkan och ni som följer oss i digital sändning. Idag följer vi första årgångens textläsningar. Och de finns i psalmböckerna på sidan 1268 till 1269 i psalmboken. Kollekten idag är en rikskollekt som går till Svenska kyrkans unga. Kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgångarna efter gudstjänstens slut. Att vi firar mässa innebär att det också är nattvard. Vi tillämpar intinktion, vilket betyder att du får ta emot brödet i din hand och sen själv doppa det i vinet. Det går också bra att istället få en välsignelse. Då lägger du höger hand på vänster axel som ett tecken till prästen, så får du en välsignelse. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Som på studium idag så får vi höra Nun kommt der Heiden Heiland. Nu kommer den heliga högtid av Johann Sebastian Bach. Och så ska vi också påminna om att nästa söndag blir en konsert klockan 18 med Motettsällskapet. Vi ber. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Så får vi höra på klockringningen. Thank you.
I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Idag får vi koncentrera oss på Guds riket. Det är nära, säger Jesus. Och det är kanske det som vi behöver höra mest av allt när vår omvärld ser ut som den gör. Att Guds riket, freden, kärleken och hoppet är alldeles nära. Jag önskar av hela mitt hjärta att det är så. Att ljuset lyser i mörkret, trots att det ser hopplöst ut. Att freden kommer snart och att kärleken övervinner hatet. Vi kan bara vara här och nu. Och nu ska vi fira högmässa tillsammans. För nu är Guds tid. Här i sitt hus sluter Gud in oss i värme och ljus. Nu är Guds tid. Nu ska Guds ord leda oss rätt och hjälpa oss tro. Nu är Guds tid. Nu vill vi be och ta emot vad Gud har att ge. Låt oss be vår bön om förlåtelse. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Amen. Och Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss tacka och be. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Vi ber dagens bön. Frälsningens Gud, öppna ditt rike för oss. Gör oss frimodiga och vaksamma i bön och i väntan till dess du kommer. Du som är rättfärdig och barmhärtig. I Jesu namn. Amen. Vi ska läsa den gammaltestamentliga läsningen
Och det är profeten Mika som skriver: profeten Mika gör upp med grymma ledare, orättfärdiga präster och falska profeter. På grund av dem, förklarar han, kommer landet att förstöras. Men det finns hopp, och det förkunnar profeten i sin skrift, 4:e kapitlet, verserna 1-4. Men den dag ska komma då berget med Herrens tempel står där orubbligt fast som det högsta av bergen, överst bland höjderna. Folken ska strömma dit, folkslag i mängd ska komma, och de ska säga: låt oss gå upp till Herrens berg, till Jakobs Guds tempel. Han ska lära oss sina vägar, hans stigar vill vi följa. Ty från Sion ska lag förkunnas, från Jerusalem Herrens ord. Han ska döma mellan alla folk, skipa rätt bland mäktiga folkslag i fjärran. De ska smida om sina svärd till plogbillar och sina spjut till vingårdsknivar. Folken ska inte lyfta svärd mot varandra och aldrig mer övas för krig. Var och en ska sitta under sin vinstock och sitt fikonträd, och ingen ska hota honom. Herren Sebaot har talat. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Paulus skriver till de kristna i Rom och uppmanar dem att visa hänsyn mot varandra, framförallt mot de svaga. Profetiorna om Kristus visar på vilket sätt Kristus var ett föredöme i detta, förklarar Paulus. Så här skriver han i Romarbrevet, kapitel 15, verserna 4-7. Alla profetior i skriften står där för att undervisa oss, så att vi genom vår uthållighet och den tröst skriften ger oss kan bevara vårt hopp. Måtte uthållighetens och tröstens Gud göra er eniga efter Kristus Jesu vilja, så att ni alla med en mun prisar vår Herre Jesus Kristus Gud och Fader. Godta därför varandra så som Kristus har godtagit er till Guds ära. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Thank you.
får vi öppna våra hjärtan och lyssna till dagens heliga evangelium som är hämtat från Lukas evangeliet 21 kapitel, verserna 25 till och med 36. Tecken ska visa sig i solen och månen och stjärnorna, och på jorden ska hedningarna gripas av ångest och rådlöshet vid havets och vågornas dån. Människor ska förgås av skräck i väntan på vad som ska komma över världen, ty himlens makter ska skakas. Då ska man få se människosonen komma på ett moln med makt och stor härlighet. När allt detta börjar, så räta på er, lyft era huvuden, ty er befrielse närmar sig. Han gav dem en liknelse. Se på fikonträdet och alla andra träd. När de börjar knoppas, då förstår ni av er själva att nu är sommaren nära. På samma sätt vet ni, när ni ser detta hända, att Guds rike är nära. Sannerligen, detta släkte ska inte förgå förrän allt detta händer. Himmel och jord ska förgå, men mina ord ska aldrig förgå. Var på er vakt, så att inte era sinnen fördunklas av omåttlighet och dryckenskap och livets bekymmer. Annars överraskas ni av den dagen som av en snara. För den ska komma över alla som bor på jorden. Håll er vakna hela tiden och be att ni får kraft att undfly det som väntar och kan stå upprätta inför människosonen. Så lyder det heliga evangeliet. Är du en sån människa som vill ha koll och som vill veta vad som gäller? Jag tänker ofta att jag är en fri och flexibel själ. Men om man ska vara helt ärlig, så vill jag för det mesta ha koll på det mesta i mitt liv. Nu står vi i advent, förväntningarnas tid. Vi väntar på honom, han som kommer till oss med hopp, med ljus, med förlåtelse och upprättelse. Han som ska förvandla allt. Barnet som ska hjälpa oss att tro och lära oss sitt kärleksbud, frälsaren av Davids hus. Jesus Kristus, sann Gud och människa. Att han kom till jorden förändrade världshistorien. Efter det blev ingenting detsamma mer. Över 2000 år senare fortsätter Jesus att beröra. Jesus fortsätter att förvandla människors liv. Fortsätter att göra trasigt helt och öppna upp förtvivlade hjärtan. Det är Jesus som vi väntar på. Nu säger Jesus till oss att Guds rike är nära. När Jesus talar om Guds rike, så talar han både om ett inre tillstånd som vi har tillgång till här och nu, inuti. Och samtidigt Guds rike som någonting som väntar. Guds rike som Jesu återkomst i tid och rum, med nya himlar och en ny jord. Adventstiden handlar ju om väntan på Jesu ankomst till jorden. Den som skedde för sådär 2000 år sedan. Men på ett sätt är hela våra liv egentligen en adventstid. En väntan på Jesu återkomst i härlighet. En väntan
på Guds rike. Men vad är då Guds rike? Jag tror att den gammaltestamentliga texten ger oss lite grann av ett svar i alla fall. Det står, den dag ska komma då berget med Herrens tempel står där som det högsta av bergen, överst bland höjderna. En tid då Gud inte längre är ett föremål för tro utan ett vetande. Folk ska strömma dit, folkslag i alla mängd står det. Gud är alla folkens Gud. Större än våra olika religioner och kyrkor och samfund. Och folken ska säga, låt oss gå upp till Herrens berg. Han ska lära oss sina vägar. Hans stigar vill vi följa. När Guds rike kommer så vill vi alltså följa Guds vägar. Alltid. Herren ska döma mellan alla folk och skipa rätt. Gud allsmäktig och god ska skapa fred mellan folken. De ska smida om sina svärd till plogbillar och sina spjut till vingårdsknivar. Folk ska alltså inte kriga. De ska inte lyfta sina svärd mot varandra. Och aldrig mer övas det för krig. Aldrig någonsin. Var och en ska sitta där under sin vinstock och sitt fikonträd. Och ingen ska hota oss. Är det inte en underbar bild? Fred och harmoni. En värld utan hot där Gud är allt i alla. Jag tänker att det är så här som ursprungsplanen såg ut. Det är så här Gud tänkte att skapelsen skulle vara. Det är Guds rike. Det som har varit och det som också väntar oss i framtiden. Men vänta lite. Hur var det nu med evangelietexten? Var inte den ganska obehaglig? Jesus talar om skräck. Han talar om ångest. Om havets och vågornas dån. Otäcka bilder. Vi får nog titta lite närmare på den texten. Vad är det Jesus vill ha sagt egentligen? När tiden för Jesu återkomst närmar sig ska tecken visa sig och hedningarna, alltså alla de som inte tror på Gud, de ska gripas av rådlöshet och rädsla. Och vi är ju ofta rädda för saker som vi inte förstår. Och tvärtom, saker som vi kan och som vi griper oss på, det skrämmer oss ju inte. Om nu Jesus, som det står i texten, kommer tillbaka på ett moln med stor makt och härlighet. Och man har gått och övertygat sig om att Gud inte existerar. Att vår existens är en slumpens lek med materian. Det är klart att man blir rädd då. Och rädslan kommer att stå i vägen för förståelsen. Men Jesus säger ingenting om att det skulle vara kört för de människorna. Däremot kanske det blir en smula obehagligt eller obekvämt i en början att behöva omvärdera hela sin verklighetsbild. Men det är lugnt. Det är ju han som ska döma. Jesus som är vår frälsare, befriare och vår vän. Men vi då? Vi som kanske vågar tro på det där med Guds rike. Får en uppmaning att höja våra huvuden och räta på ryggen. Att inte dras med oron och rädslan. Att behålla fokus. Våra liv är på ett sätt en väntan på Jesu återkomst. När det är turbulent i världen. Och det är ju allt som oftast. När vi hotas av skräck och ångest. Så har vi stöd i det Guds rike som finns inom oss. Det finns ett uttryck som jag tycker säger allt. Andas med magen och ha Kristus i hjärtat. Andas med magen och ha Kristus i hjärtat. Det är nog det som Jesus menar. Var inte rädda. Hur otäck världen än må verka. Håll fred. Eller som Paulus skriver i episteltexten, godta varandra. Det är bra, godta varandra. För Jesus har godtagit oss. Gud är uthållighetens och tröstens Gud.
Och det kan vi vila i när tillvaron hotar och drar ner oss i förtvivlan. Nu firar vi advent. En längtans tid. En tid att skala av. En tid att hoppas mitt i hopplösheten. En tid att se framåt. Och våga tro på att det där ljuset, det vinner faktiskt alltid över mörkret. Hur litet ljuset än är. Ljuset lyser i mörkret. Och mörkret har inte övervunnit det. Vi är här tillsammans. Fira gudstjänst tillsammans. Just nu, i denna stund, är vi här och nu. Kanske har vi inte alltid koll på allt som händer. Men låt oss höja våra huvuden. Räta på ryggen. Världen, ja, den är ju alltid mer eller mindre turbulent och skrämmande. Så låt oss behålla fokus, nämligen på Jesus Kristus. Och låt oss hålla fred. Andas med magen och ha Kristus i hjärtat. Amen. Då ska vi tillsammans få bekänna vår kristna tro i trosbekännelsen. Och du som kan och vill får gärna stå upp. Vi tror på Gud Fader, allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda. Uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Vi sjunger psalm 423. Thank you.
Vi ber kyrkans förbön. Gud, du som kommer med upprättelse till ditt folk, tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, för allt vackert du skapar i världen. Du är källan till allt som är gott och till allt som gör livet rikt. Vi ber för alla som inte orkar eller inte kan se hur mycket gott du gör. Låt hoppet om livsmod och glädje växa. Tack för att du hör vår bön. Dra oss med kärlek. I din kyrka och din församling får vi leva. Hjälp oss att bygga en gemenskap där du är mitt ibland oss. Om något får oss att glömma dig, påminn oss då om att livet och glädjen kommer från dig. Tack för att du hör vår bön. Möter oss. Dra oss med kärlek. Vi kommer till dig med våra egna liv, med alla våra olikheter och egenheter. Med vår längtan efter dig och med allt som får oss att glömma dig. Gud, hos dig finns helhet och stillhet när livet är splittrat. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för våra församlingar och för vårt stift. I Borgå-gemenskapen ber vi idag särskilt för kyrkan i England och stiftet i Southwell och Nottingham med biskop Paul Williams och biskop Andy Emerton. Och för den norske kyrke med Borgstift, biskop Kari Mangrud Alfsvåg. Och Gud, din kärlek bär genom liv och död. Idag tackar och minns vi för dem som genom döden har tagit sig från oss och som vi nämner vid namn. För Jonas Libeck i en ålder av 20 år, 6 månader och 12 dagar. Och för Ulla Janliden i en ålder av 79 år, 5 månader och 22 dagar. Tack för allt de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack för din son som du har sänt. En konung i ringhet som förkunnar fred åt folken. I Jesu namn. Amen.
Öppna era hjärtan för Gud. Låt vårt tack till Gud strömma fram. Ja, sannoliken du ensam är värd vårt lov. Allsmäktige Fader, helige Gud. Dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Honom sände du när tiden var inne. Att förkunna glädjens budskap för de fattiga. Frihet för de fångna och syn för de blinda. Genom Jesus Kristus gör du allting nytt. Idag och då han kommer åter i härlighet. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Gud, i Kristus går du från tomhet och död och gör det omöjliga möjligt. Ge oss liv så som du gav honom livet. Räck oss i detta bröd och vin din välsignelse och kärlek. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade, gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, din kärlek bär allt. Sänd din ande till oss och till brödet och vinet. Kom och gör världen hel. Din är all ära och härlighet i evighet. Amen. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Thank you.
Kom, allt är tillrätt. Hej Stefan. Kristi kropp för dig utgiven. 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 Emot vår Herre Jesus Kristus, så han bevarar oss till evigt liv. Amen.
Låt oss tacka och be. Kristus, du kommer till din kyrka, till var och en av oss. Tack för att vi får möta dig i bröd och vin och att vi får vara hoppets tecken i världen. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Låt oss gå i frid i vår Herre Jesu Kristi namn. Amen.